Ja, det här var lite udda att se ändå. Polisjakt vet du. Som alla normala svenskar så tar vi fram mobiltelefonerna. Ja. För ibland så leker med GTA vet du. För där är det mycket biljakter. Allt kan hända på en fredag vet du. Verkligen. Herregud. Att han ens försöker komma undan. Jag fattar inte. Ja. Ja. Så är det när man inte kan... Ja. Han bara jagar honom. Det var, men varför vet inte. Nej, nej, han gjorde ju inte det. Det var lite grann i sån där GTA va? Så att han, han fick en sladd där och sen så vägrade han köra åt kanten om man säger. Jag vet inte vad jag ser för slutsat av det här. Han drog ut han ur bilen som tur var. Han krossade framrutan och släppa ut han framrutan. Ja, ja, där kom en fjärde polisbil. Nu fick jag fyrdubbel jackpot idag, det är allt kan hända. Det kostar ju lite grann. Ja, precis.